Första gången jag ser Eli så är jag 17. Och jag ser honom på avstånd. Någon som vågar vara mer än kille eller tjej. Han överlever högstadiet. Basket, take that, skärsår, grupprunk. Ett finger upp i Sebastians röv. Letar sig in. Det är en hockeykille. Ett duschrum. Han låser in sig. Klasskamrat försöker gå mat honom med vattenslang. Fredagen den 13. Matematik, historia, bandykille, pissar på damm i mark, skvätter upp hans ben. Nirvana. Allt vill jag tränga igenom Sebastian. Jag ville ju dö. Men så när jag liksom kom på att jag skulle skriva det här så kändes det som en bättre grej. Jag drömmer om att träffa Eli. Och en dag möts vi. På perrongen. I Bandhagen. Jag tror jag är kär.